Hej och välkommen till den här videon. I denna videon, som du kan se i titeln, ska jag unbox denna Apple Watch Series 7. Den nya Apple Watch som Apple lanserade i september detta året. Jag vet inte när den här videon kommer upp, men när jag spelar in denna så är det den 19 december 2021. Jag har den i Midnight Aluminium Case och Midnight Sport Band. Den klockan jag har sedan innan, här har vi den. Den är guld och den är Series 3. Trean tror jag det. Okej, nu tar vi och öppnar upp denna. Jag har min andra kamera här så att man kan se lite närmare än bara mitt ansikte här. Och vänta, nu får ingenting gå sönder här, för att alltså, det här är exklusiva grejer. Vänta. Ja, så. Okej. Nu kör vi bara. Oh, ja, här har vi alla klockor. Jag vet inte om ni kommer se så bra. Watch is first and then bandet. Okay. Vi kanske börjar öppna bandet. Kanske. Vi lägger bort klockan så länge. Då tar vi och öppnar bandet. Ja, just det. Jag tänkte så här, det lilla bandet eller det stora, för det finns ju olika storlekar. På min klocka här så har jag det lilla. Men det finns ju inte olika storlekar att köpa. Det finns bara i paketet, så är det två olika storlekar. Vänta, nu får jag inte upp den här. Så. Okay. Apple Watch, important. Här har vi det. Så, vänta. Alltså inte jättestor skillnad i färgen. Alltså man ser att den är mer blå. Den här är lite mer typ grå. Svart skulle jag säga. Nu tar vi och öppnar klockan. Åh, detta är så exciting. Okay. Ah, ja. Första jag gör att tappa klockan och laddaren. Ta det här. Alltså det här. Ja, så här ser den ut. Mm. Inte så mycket för världen just nu. Och sen här har vi då ju laddaren. Ska vi se här i den här etiketten. Watch. Kan vi ju hjälpa till av det här. Ingen Apple sticker. Då tar vi och sätter på bandet. Så här. Tar man bara på. Klick, sa det. Och. Nej. Det är inte så bra. Där har vi det. Jag var tvungen att kolla med min andra klocka vilka som ska vara vart. För att det är svårt faktiskt. Då sätter jag på den. Apple. Jag har min telefon här för att kunna starta den. Sen har jag även min gamla klocka här för att om man behöver. För att jag vill ju transfer datan på min gamla klocka till den nya. Så att jag har den här redo också. Okej, så direkt när jag startade klockan så stod det att det var dåligt batteri. Den har 50%. Så tydligen för att kunna starta klockan så kan den inte ha det batteriet som den har när du får den. Vilket är 50%. Så att jag har just nu kopplat den till min gamla laddare. Så nu ska jag ställa in på vilket språk jag vill ha den på. Och jag har min på engelska, så jag tar English här. Och sen choose
region eller land, alltså ja. Sweden, där har vi det. Nu så ser det ut så här på klockan. Det betyder att jag ska koppla den till telefonen. Okej, nu håller jag på att sätta den så här. Så här ser det ut på min telefon. Jag kom direkt till All Watches, så här kan man lägga till klockan. Så du klickar på Add Watch. Set up for myself. Nu står det att your Apple Watch is... Ja, nu är jag tillbaka till Wrist Preference, alltså... What? Connecting your Apple Watch. Nu har jag kommit till Terms and Conditions. Agree. Nu är jag på vilken storlek jag vill ha på texten. Så att jag har... Denna kommer visa hur det ser ut här. Nu ska jag skapa en lösenkod. Okej, så nu har jag Emergency SOS. Här har de till, det här visste inte jag. Det är nytt hur man kan ha apparna på klockan. Den som är till höger är så det ser ut på min klocka, just på min gamla klocka. Och det är till, ja, ja. Men jag skulle vilja testa List View. Okej, så nu håller då min klocka på att installera alla appar och installera lite andra grejer. Så att det här kan ta en liten stund. Det står inte hur långt. Det kan ta en stund. Så att jag ska nu ta och fixa lite andra grejer. Så kommer jag tillbaka när klockan och telefonen har synkats ihop tillsammans. Okej, nu så här en halvtimme senare så är klockan klar. Den plingade till som den sa att den skulle göra. You will get an alert when it's done. Och det gjorde den. Så att nu ska jag sätta på den för första gången. Allting ser ut som det gjorde på min gamla när den laddade. Klockslaget. En blixt där uppe. Och sen det här och... dagen och datumet där. Tar vi bort den. Så ingenting. Där har vi det. Nu har jag ju inte valt vad jag vill ha för bakgrund. Så detta är bra bakgrunden du får när den är helt ny. Så då tar vi. Och klickar på den. Åh, oh my god, det här bandet alltså. And there we have it. Klockan är på. Ska vi ta och komma till den nya. Så här ser det ut. Det är den nya. Så det är så här klockan ser ut på. Och den känns jättebra. Bandet känns mycket lenare, mycket skönare. Alltså det är ju, jag är så glad över denna klockan. Alltså jag hoppas i alla fall att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det. Får du inte glömma att klicka på tummen upp, som jag gör nu med min nya klocka på min arm, med vänsterarmen. Prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.